Den här gången är det 12:e gång vi åker ner till Belgien. Målet med dagens operation är att vi får fåret vakna, öppna ögonen och behålla djuret i stabilt tillstånd i 10 timmar. Som alla kan förstå så är det här en långdragen och komplicerad process. Det har varit och är ju ett väldigt nära samarbete mellan olika professioner. Well, my expectation for Real Heart is that it will work. Because we made quite a lot of progress in the last 6 months, I would say. Nu har vi just börjat med operationen. Djuret är totalt sövt. Han har ingen smärta. Och nu går vi mellan revbenen för att komma in i bröstkorgen för att komma åt hjärtat. Nu har de tagit ut naturligt hjärtat och kopplat djuret med hjärtlungmaskinen som du ser där. Och djuret lever just nu med blodcirkulationen från hjärtlungmaskinen. Sen har de börjat nu sy ihop första kopplingarna till höger förmaket. Jag gör lite förberedelser inför testet nu här. Då ska vi gå över från hjärtlungmaskinen till att bara Real Heart används då. Den övergången är ganska kritisk då. Putting in the heart in the chest and making the connections is the most challenging for us as a surgeon to make it fit into the chest of the sheep. Once the takeover starts, then it's for the engineers. Eddie, I think you can add another 200 ml. 200? Yep. Okay, 200 is going in. Thank you. The return flow is obstructed somehow. Like 5-10 minutes ago, we had very, very stable pressures. Now they're bumping up and down like crazy. Now it's more stable. Now it's way more stable. It's stabilizing now. So let's keep it at this. I'm so happy about the lactate during the surgery. Today's surgery was okay. We didn't have any real difficulties. It took a bit too long, but the sheep has a good chance of a recovery. Blodtrycket och allt, situationen. Hon börjar andas nu själv. Jag har ingen respirator kontakt med henne. Not your imagination. The Real Heart system will become a success because we know at the moment that the pump works without any complication. Idag har djuret klarat sig 20 timmar. Den sekunden djuret rörde på sig och började äta. Det var det bästa som jag upplevt på länge. Jag är så tacksam gentemot hela teamet som har kämpat väldigt hårt. Och har varit vaket hela natten till idag för att testet ska gå bra. Det som händer nu, vi kommer att jobba vidare med projektet. Vi har mycket arbete kvar att genomföra. Men vi har gjort ett bra jobb. Så vi har kommit närmare målet och visionen.